Från idé till affärsmodell. Nu kommer vi till sista delen av seminariet och här ska vi knyta ihop det vi gått igenom hittills genom att prata om hur man går från att ha en idé till att bygga en hel affärsmodell. Att gå från idé till affärsmodell är en lärande process med flera faser. Vi ska här beskriva en process och metodik som kallas Lean Startup och som bygger på att man på så kort tid som möjligt ska gå från antaganden till verifierad fakta. Det handlar om att lära sig om vad som fungerar för att inte blint börja exekvera på din egen idé för tidigt. Genom att experimentera i nära kommunikation med potentiella kunder minskar risken att misslyckas. Lean Startup-metodiken ger ett bra stöd i startfasen. Utgångspunkten ligger i att kommunicera så tidigt som möjligt med den kundgrupp som man antar har det största upplevda behovet av det tänkta erbjudandet och därefter testa sig fram till en fungerande affärsmodell. De olika faserna bygga, mäta och lära upprepas tills man funnit en skalbar affärsmodell. Vi börjar med första fasen som är att bygga. I denna fas experimenterar du med en idé eller hypotes som resulterar i en prototyp. När du har en prototyp klar testar du med kunden och går in i nästa fas. I andra fasen mäter du hur kunden tar emot prototypen genom att samla in data och fakta. I sista fasen, lära, analyserar du den insamlade data och drar slutsatser utifrån vilka en ny hypotes tas fram. Målet är först att uppnå någonting som kunden efterfrågar, en matchning mellan kundens behov eller problem och din lösning. Om antagandet inte verifieras börjar du om från början med ett nytt experiment. Och så håller du på tills du långsamt men säkert tar dig fram till någonting som marknaden vill ha och är redo att betala för. Ett företag i startfas är inte ett stort företag i miniatyr utan en tillfällig organisation på jakt efter en affärsmodell och en process som går att repetera lönsamt, så sa Steve Blank, amerikansk serieentreprenör. Istället för att spendera värdefull tid på att skriva ner affärsidén i en omfattande affärsplan med 5-årsprognoser väljer en Lean Startup att snabbt lista sina antaganden om marknaden på en Lean Canvas. Sen gäller det att definiera ett första experiment och hur man ska mäta om det antagande man hade stämde överens med verkligheten eller inte. När man fortfarande letar sig fram efter det rätta receptet så är det viktigt att göra det så smart och effektivt som möjligt. Du vill ju inte att pengarna tar slut innan du hittat ett recept som fungerar. Lean Canvas är ett verktyg som kan hjälpa dig att testa dig fram till ett recept som passar dig och dina kunder. Du ska nu få jobba igenom 4 områden som vi belyst i detta seminarium. Vi börjar med första rutan där du ska lista dina idealkunders 3 främsta problem eller behov. I samma ruta skriver du ner hur kunden löser dessa problem idag. I andra rutan med rubriken lösning skriver du ner olika förslag på lösningar på problemet. I tredje rutan skriver du ner ditt unika värdeerbjudande. Det ska vara ett tydligt, övertygande budskap som motiverar varför din lösning är annorlunda och värd att köpas. I sista rutan, kundsegment, listar du dina idealkunder, det vill säga de som köper och vilka som använder din lösning. Vilka är de? Var finns de? Och vilka egenskaper har dina idealkunder som du vill ska köpa först? Du kan ladda ner denna mall på Almis hemsida. Innan du börjar fylla i rutorna rekommenderar vi att du tittar på filmen som visar med ett exempel på hur du kan tänka när du fyller i en Lean Canvas. Du hittar länken till filmen Lean Canvas exempel i fördjupningsdelen. Nu är det dags för dig att jobba vidare på egen hand. Fundera på om du är ett med din idé och vad du har för styrkor och svagheter. Vad är ditt varför och hur du kan bidra till ett bättre samhälle. Dina kunders behov och ditt värdeerbjudande. Vad vill dina kunder egentligen ha? Och kan du skydda din lösning? Slutligen,
Att gå från idé till affärsmodell är en iterativ process som tar tid. Hitta kunder som du kan testa din produkt eller tjänst på, så sparar du tid. Stort tack för att du var med oss denna stund. Vi hoppas att du fått lite inspiration och nya idéer för hur du ska ta nästa steg. Ett sätt kan vara att titta på våra övriga seminarier som du hittar på hemsidan. Lycka till!